Björn Andersson, intervju med hemsidan här inför lördagens match mot Ljungskile. I år har vi en lite tidigare tävlingssäsong i Sverige än vad vi brukar ha med tanke på att kuppen redan är igång. Hur tycker du att det känns? Jo, men det känns kul att det kör igång tidigare faktiskt. Du får lite snabbare feedback också på var man står. Mm. Om det är en vanlig träningsmatch. Det är kul, jag tycker det är ett bra projekt. Mm. Har det påverkat träningar, tycker du, och intensiteten på träningar? Svårt att säga faktiskt, men det är klart det blir en lite annan nerv så när det är en träningsmatch jämfört med en träningsmatch. Så det är möjligt. Inget jag har tänkt på, men... Svårt att jämföra också, ja. Kanske. Hur tycker du själv att det har funkat för din del så här långt? Jo, men det har känts bra. Det är klart, nu är det bekant miljö sedan tidigare och sådär, men vi är många nya och man ska lära känna varandra både på utanför plan, men jag tycker att vi börjar komma i fas. Mm. Formen känns bra. Ja. Ja. Det känns nästan som att det är mittbackarnas år i år med tanke på att både du och Augustsson gjorde mål senast. Hur ser du på detta? Jo, jag hoppas att det ska funka bra försvarsmässigt. Men där har vi såklart hela laget och arbeta tillsammans för att det ska funka bra, och det är ju även med anfallsspelet att vi får igång bra igångsättningar och därigenom får ett bra anfallsspel också, så att det hänger lite i vartannat. Sen just målmässigt så hoppas man på att det ska gå att sätta dit några stycken, men det är de killarna i fram som förhoppningsvis får igång ett bra flöde där. Men du siktar in den på en 12-15 mål ändå. Ja, det hade ju varit något. Ja. Sist du var i Gais så hade du Dimes snack i ryggen. Nu står han och dirigerar från sidan istället. Hur tycker du att han sköter sig? Jo, men det känns som att Thomas och Dime kompletterar varandra bra. Och Dime, han är med där. Det känns ändå som att han är i närheten och ställer krav och sådär. Så det är... Det är en bra konstellation. Låter han lika mycket nu som han gjorde förut eller? Ja, det gör han definitivt. Mm. När jag snackade med Lundén förra veckan så berättade han att när man blir lite äldre kanske så uppskattar man eventuellt vinterträningen något mer. Man inser behovet av den och så vidare. Hur tycker du själv att det är med den saken? Jo, man är ju klart medveten om att det är ett nödvändigt ont, men samtidigt så har jag inte heller känt att försäsongen är tråkig eller en belastning på något sätt. Och jag tror det har lite med om man jämför och går tillbaka till 10 år i tiden när vi inte hade konstgräs, så i alla fall inte där jag befann mig då i Trollhättan. Och var det grusträningar? Ja, nej, det var det grus och då var det... Då en glidtackling kändes lite mer då. Ja, det var så. Och det var lite slirigare att vända och vrida liksom och sådär. Så men genom att konstgräset liksom är på plats nu och så skiljer det sig inte så mycket åt faktiskt. Kylan tycker jag inte heller några större problem. Det är väl egentligen när det blir lite hårt då, i konstgräset som man kan längta till gräsplanen. Annars går det att klä sig rätt mot kylan just. Ja, jo, så att det funkar bra. Ja. Gött. Men ändå så är det ju så här att det är en mindre än en månad kvar nu till seriestart. Kuppen är igång, solen och värmen börjar visa sig, snön försvinner, supporterna taggar igång. Vi avslutar det här helt enkelt med en klassisk sportsfråga. Hur känns det? Känns bra, spännande. Det ska bli intressant att se hur vi får ihop det. Men ser fram emot säsongen och förhoppningsvis en skön start och så småningom att det rullar på bra för oss. Mm. Kul. Då ses vi på lördag helt enkelt på Vallala. Tack. Tack ska du ha. Grymt.